Tjenare YouTube, Marcus Rax här och vi har tråkiga nyheter. Det här funkar inte. Nu tror jag att man har slutat funka om. Jag råkade tappa den här telefonen i toaletten. Den låg i fickan. Så ja, det är en tråkig dag för den telefonen gillade jag. Och det betyder att jag har inte nu en telefon. Jag använder iPhonen men den dör ju. Så jag tänkte att jag uppdaterar er om det så blir det ju... Jag har förmodligen fått mammas gamla telefon. Men jag hoppas den funkar då. Jag har inte lust att ha en ny telefon, en gammal telefon, begagnad telefon när den inte funkar. Och jag tänker inte kasta den där. Alltså, i sådana fall tänker jag fråga min kusin om vi kan laga den eller någonting på något sätt och vis. För jag vet, mamma har inte de pengarna, jag har inte de pengarna, men någon måste ju kunna hjälpa mig. Ser jag som då alltså. Ja, jag skulle fått en ny laddare till den här telefonen, ja, men nu behöver vi ju inte tänka på det. Fuck. Hela den här dagen är nu typ fucked. Det roliga, den funkar ju typ i 5 minuter efter. Bara att skärmen var ju inte helt med efter jag tappade den. Jag hann att ta upp den i alla fall. Ja. Den funkar, jag hör det. Det är bara vatten. Men jag ska låta den torka. Får vi se om den kanske kan funka igen. Jag ska söka runt lite på vad som är bäst att göra. Jag har inte ris och sånt så. Men jag ska se vad som är bäst att kunna göra med den telefonen då. Jag loggade mig in på Snapchat på den här telefonen, iPhonen då. För att hålla dagarna och säga till babe att jag inte har någon telefon nu. Som funkar. Och ringer på vanligt och sånt och sånt då. Men det var det jag ville prata om lite snabbt, så vi syns i min nästa video och adjö!